live i kanal 5 och på radio. Vakna med The Voice. Stockholms bästa hits nonstop. Och så Daniel Paris som var mitt inne i en story som handlade om förorten. Och du upptäckte någonting när du satt i fönstret hemma i Viksjö och tittade ut. Vad var det? Att jag satt och tittade ut då och jag bara, liksom, så såg jag en polisbil i mitt område. Och då blir det lite så här, wow, vad händer? Jag bor verkligen i förorten. Ja, men alltså det som på något sätt rörde mig var ju liksom att jag reagerade på det. Jag kände så här, men gud, vad gör den här polisbilen här? För folk i villa begår ju liksom inget brott. Det är ju mest de här avundsjuka tattarna som bor i lägenheter. Så jag bara men gud, vad kan det här vara? Mina grannar har en båt. Jag misstänker att den typ är lite så här, på lite fuffens liksom. Eller någonting. Lite sjöfylla. Så sa jag till min vän. Jag bara, men jag såg en polisbil utanför mitt fönster. Det känns inte bra. Och då berättade hon för mig att om man kollar på till exempel på brottsstatistik, så är det inte så här jätteannorlunda om man tittar på statistiken i förorten och innerstan. Nej, okay. Så då tänker man. Tänk om förorten var någonting som vi har fått för oss. Men alltså jag måste bara återkoppla till det här med Alex Schulman och Salong Betongdanne. Mm. Jag känner ju faktiskt båda två. Mm. Ganska bra dessutom. Och båda är väldigt smarta och snabba och liksom lite kaxiga. Mm. Så jag tror att det kan bli en väldigt intressant värdig fight. Om de skulle mötas. Men Alex är ju en chicken. Det är ju största skillnaden. Han är en chicken, absolut. Men han är en ettrig liten jävel som inte ger sig. Liksom. Ja, just det. Men inte när han står face to face. Nej, jag tror det här kan bli en jäkligt bra fight. Alltså. Det är så. Riktigt bra. Ja, jag tror att fight. För att efter det så ringde faktiskt Danne Alex kommer ju vinna. Det är ju ingen. Om det är en fight med nävarna så vinner han. Jag tror han vinner ändå. Han har löst det. Alex har ringt Kalle. Jaha, nu är de Kalle. Danne har ringt Alex och bett om ursäkt. Kalle, förlåt. Va? Nej, det är Alex som har bett om ursäkt, hoppas jag. Ja, han ringde bara om ursäkt. Ja, just det. Gud vad du är förvirrad. Det är för mycket namn. Du står bara och tänker på Kalle hela dagen. Fattar du inte att han är upptagen? Kalle finns bara i fantasin. Men han är fin, tycker Daniel. I'm blushing. Okej, jag blir aldrig ner den här. Har du kört ditt andra ämne nu, för fan? Vi ska prata lite. Gosh, gud. Så mycket showmans everywhere. Vi ska prata lite tv. Ni vet... Gud, ni vet. Big Brother, närmare bestämt. Ni gillar Big Brother här i Vakna. Det märker man. För varenda jävel som har varit med i mer än typ så här 2 dagar i huset är gäst här. Och pratar om hur kända de är. Så är det faktiskt inte. Så är det visst. Alla har varit här. Nej, det har de verkligen inte. Nej, det var långt ifrån sant. Men det får vara din sanning. Ja, okej. Men grejen med Big Brother, den stora snackisen, det är ju att... ni såg ju förra säsongen. Alla var väldigt... alltså, blandningen i huset var en aning speciell. Det var liksom folk som man normalt kanske inte såg i tv-rutan som sökte sig till det här. Och det här var ju Big Brothers. Ja, men det var lite så. Det här var deras vinnande koncept. Liksom att man skulle ha hela Sverige representerat i ett och samma hus. Just det. Och det säger de är en linje som man kommer köra på. I år också. I år också. Så inget kändis Big Brother. Jättetråkigt tycker jag. Jag har tjatat om det här nu i många, många år. Men de verkar inte haka på min idé. Ja, men det som är så kul med den här serien då är det att... alltså, jag är en sån här person. Jag anser att produktionsbolag alltid är fulla av skit. För de säger verkligen vad som helst för att lura sina deltagare. Till exempel med Waterworld som jag ställde upp i. Det skulle vara plask och lek. Och när Wipeout ringde mig skulle vara som att gå på Gröna Lund. Och det är ju bara skitsnack. Man säger vad som helst för att få dit sina deltagare. Och har de frågat dig? Om BB? Ja. Men gud, nej, jag ställer inte upp sån där skit. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med The Voice. Stockholms bästa hits nonstop.